har tänkt mycket på döden I det sista för det första att jag begravde min egen gamla mor. Hon var 93 år och det var ju speciellt det och det att miste sin mor efter så många år. Då kom ju döden väldigt nära. Väldigt nära. Och jag begravde också fick så länge sedan en god vän av mig bakaren I Lom som jag många säkert känner. Han var bara 55 år död av kräft. Och då kommer du väldigt närt in på. Väldigt närt. Och då ser jag och upplever jag att döden är den är ju väldigt brutal. Och den är så oigenkallelig, alltså den är så definitiv. När ett människa blir borta så blir det borta. Mm. Nå har jeg ikke liksom min gamle mor å ringe til. Jeg ringte henne hver dag. Hvem skal jeg nå ringe til? Hun borte. Alle de små og store tingene, det ødelegger jo døden. Derfor står det jo I skriften også at døden jo den jo vår verste fiende. Den det. Mm. Så jeg tenker mye på det, men jeg nok litt yrkesskadet, for det klart at jeg har jo holdt på med dette I over 30 år og begravd folk, og jeg tenker nok mer enn andre på det dette på grunn av jobben min. Mm-hmm. Men jeg har like lite svar som du eller andre på hva skjer når vi dør, eller hva skjer med oss etterpå. Eller. Det jo et mysterium, rett og slett.